Jag ska ställa upp en tredjegradsekvation som har en rot x är lika med minus 3 och en dubbelrot x är lika med 6. Så jag gör här ett antal parenteser. Den här första parentesen, den vill jag ska bli noll när x är lika med minus 3. och då får jag skriva x plus 3. Stoppar jag in minus 3 här så blir ju den noll och sen vill jag ha en dubbelrot när x är 6. så då gör jag samma sak så här. Då blir det x minus x sådär. Och eftersom det är en dubbelrot så får jag ta upphöjt till 2 där. Och det här ska då vara lika med 0 Så där har jag ekvationen.